Perfekt. Ett bra tips om man vill ha en snabb, enkel majonnäs som i princip blir helt sprickfri, då måste man skaffa sig en majonnäsmixer. En majonnäsmixer är då en sån här stavmixer. Och tricket är att man borrar ett litet, litet hål i så att man kan ta sin dressingflaska med matolja och mata på samtidigt som man mixar och gör majonnäsen. Skitenkelt. Vi ska göra en liten dragonmajonnäs hade jag tänkt. Då börjar man ju då såklart med ägg. Jag brukar använda hela ägget för att äggvitan hjälper till att göra den lite luftigare och lite härligare. Då har jag lite inlagd dragon i vinäger så man får lite extra skjuts i sin majonnäs. Sen kör vi då färsk dragon. Det är supergott. Funkar. Tar man sin lilla matoljeflaska ner i hålet och så matar man på olja försiktigt. Så, dragonmajonnäs gjord med en majonnäsmixer. Nu är det bara hem och köra.